Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här, ja, det är ju Empires of the Undergrowth där vi styr en massa myror. Vi ska gå och hämta lite mat, tänkte jag. Vi har 57 soldater, vi ska nog, har vi andra soldater här då? Nej, det har vi inte. Hur har vi med sån här gel? Då ska vi se. Det här är Wood and Rapid Fire, det kostar 150. Den Mortan kostar 150, okej, okay, jag vet inte om vi kan klara nästa uppdrag. Men vi testar. Vi ska först göra så här. Att allihopa går döda den där nu. Bam. Bam. Vi ska hämta det här i och för sig. Så. Hela en hord myror kommer ut här nu och ska döda det här äcklet. De är så äckliga. Usch. Tycker du om den här serien för övrigt så glöm inte att tumma upp den. Oj vad dramatisk musik. Men det går ju super easy. Så kan vi sätta ettan här uppe också. Ska hämta all mat. Jag tror inte jag får bygga. Eller får jag bygga mer? Jag vet inte. Jag har ju så här territorie. Ja, jag kan göra. Liten här. Två. Ett. Sådär. Sådär. Har vi uppgraderat allt som går att uppgradera? Nästan. För att jag tror nästa grej vi ska göra är faktiskt på den här delen. Där vi ska säkert slåss mot en massa semöts och skit. Sådär. Kolla vad effektivt och trevligt. Hit kan det gå nu. Jag tror då att challenge 2. Vi ska göra nu. Så att vi börjar med att skicka tillbaka alla också. Nu har vi den maten vi kan ha. Och kan vi bara göra så här också. Och så drar vi workarounds. Så får det bli något annat här sen. Och så uppgradera. Det är väl egentligen den här kolonin. Det är egentligen voice crack som det handlar om, tror jag. Så. Mycket level 3-er. Det gillar jag. Upp, upp, upp. Maten försvann snabbt. Kan nog inte uppgradera mer. Då ska vi se vad den här är nu då. Challenge nummer 2. Kör på medium. Play level. The colony seems to have made significant progress. Perhaps it is time we fast 2. Ja visst, kör på. Agreed. I will prepare the feeder colonies. Vad händer då? Vad ska jag göra? Let's ease them in with a familiar disturbance. Introduce 20 Formica Fusca ants. The Fusca colony is attacked. And the ants are on their way. Ja, det är liksom bara att egentligen sätta dem väl så här. Nu kommer de här äcklarna. Och de vill döda mig. Bara omringa dem och äta upp dem. Allihopa. Nom, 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 nom. Det borde väl vara GGIC, eller? Japp. Yep. Yep. Next. I see they haven't lost their potency. Now let's try the Formica Rufa ants. The Rufa will be more aggressive. Our raptors will need to put up a strong defense. Adding 20 Rufa. Oh, det är till och med två level 3 och där och några två level 2. Det här blir farligt. Nej, jag tror inte det. Jag tror jag fixar det ganska bra. Jag tror jag har inte förlorat någon än just så att that's good.
Kan man liksom svärma dem, gå runt dem och tänka attackera från alla håll och kanter, så går det nog ganska snabbt. Ja, det gjorde det faktiskt. Once again, our raptors have neutralized the threat to their queen. Good. Continue the experiment as before. But don't push the colony too hard. Oh, well, you will do that. That would be irresponsible. Han låter så jävla ond också. Så, och så har ni en liten dutt där. Introducing 40 roofer ants. Tillbaka! Tillbaka! Man tänker inte så ofta på att det finns otroligt mycket arter av myra. Man tänker ofta svartmyra, vad är det? Svartmyra, pissmyra och skogsmyra, vad är det i Sverige? Kanske finns någon mer. Berätta gärna i så fall i kommentarerna. Men det är så här bladskära myror och det finns ju hur mycket olika arter som helst. Det blir väl GGIC eller? Ja, just det. Vad ska vi hitta på nu, ditt äckel? Bang. Increasing to 50 roofer ants. Han låter så jävla nöjd. Vet jag, ta bort. Upp. Upp. Här kommer de in. Det här borde jag fixa utan problem, tycker jag. Har jag förlorat någon än? Nej, det ser inte så ut. Får jag mat att få upp nya om någon skulle råka dö? Eller jag menar, kampar man här så tror jag är ganska enkelt. Upp. Nej. Seeds. Would it be unfair to help the colony out? Perhaps. Perhaps. Collect your seeds swiftly, my little ants. Spend that, tack. Now, let's see how they handle the roofer and the Fuska invaders. We will start with 30 of each. Okay, 60 stycken. Gradera lite. Nu är det krig. Det är liksom bara ett myller av myror här ju. A wonderful victory on two fronts. Ja, det är inte så svårt. Genom seeds. Det är lite dåligt flow tycker jag i spelet att när man väl har klarat det. Vad är det här för killa? Reptor. 90 stycken. De kommer in, vi slår dem. Har vi dött några nu? Nu är vi dog en där tror jag. Där har vi lite så eller arbetare som får sätta livet till. Men vi har tillräckligt med mat också för att få upp nya, så det här var inga problem alls faktiskt. Good, good. A little helping hand for what comes next. Collect it quickly. Faster, faster. Faster, faster. Så, mat fixad. Boom, tillbaks. I wonder how long they will survive against a sustained from all three colonies. Let's see. Hopp, nu kommer det mycket. Det ser ut som pissmyror liksom. Svartmyror och skogsmyror typ. Tänker jag rätt då? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag bara gissar. Well, my intrepid raptors, but what's this? Men vad fan är det här? Giant tiger beetle has joined the fray. Är ni goa i huvudet? Ja, hoppas jag får mat av den där alltså. You're dead. Alltså vad du är elak. Alltså den där var lite mindre va? Hur går det för oss då? Vi har fortfarande samma antal myror som vi hade tidigare. Vi har 238 mat. Så det här kan nog gå bra. Please stop.
Det räcker nu. Come on. Alltså, hallå. Stop it. Alltså, hur länge ska du hålla på, Bosse? Men vi är processen slut med alla som kommer in i alla fall. Come on. Oh, jävlar, vad kommer nu då? Nej! Sluta! Vad gäller de här, eller? Alltså, det här är jättejobbigt! Ja, det kanske borde. Har vi tagit hand om spindlarna? Det är fortfarande en spindel här. Så, nu har vi bara den där tratten kvar. Äckliga spindeltratt. Svinn. Så, nu har vi tagit det där och då kan vi få mer mat. Och sen så slafsar vi det där. Jädra äckeltratt. Det kan en massa hälsa där. Han död i alla fall. Huvajo. Yes, yes. Victory to the Raptor. What's going on here? Yes, the ants performed excellently against the Roofer. They just staved off an attack from 40 Roofer ants. 40? I think that's enough for now. We don't want to overstress them. Tack så jättemycket. Victory för Formica en Raptor. Det känns som fan, jag vill ha det gäll alltså. Uff. Oh, vad är det här nu då? Det vet inte jag. Men ut och samla. Continue to watch over the Formicarium. Additional experiments will be on hold for the time being. Kan vi ta bort det här på något sätt? No more. Så, och sen ska vi börja på en ny sån här, va? Rapid fire. Jag tror att vi kör Mårten faktiskt. Bonk. Yes. Det är så jävla mycket mat. The Raptor workers have raised their first Formica Roofer ant. Incredible. Och du ska vara bland soldaterna sådär, ja. Trevligt, trevligt. Och så tar vi och ni skulle också bort, hallå. Bort, bort, bort. Och sen vill jag ha soldater här. Jag kallar dem soldater, men de här är också soldater. Jag har inte acquired the next upgrade. Okej. Maximum population. Jaha. Jaja. Får vi vara där. Vad är det här nu då? Jag kan spåna. Spåna saker, okej. Okay. Vad skulle vi vilja göra där? Bara för att få mat. Jättekonstigt.
Ja. Det är som det är. Kan ni hämta upp det här sista nu? Jag vill passa på att uppgradera. Det här skulle vi kunna ta bort också. Så uppgraderar vi de här. Och sen ska vi ta titt på nästa uppdrag då. Kanske man får tänka om lite det här sen och bygga om det. Men nu är maten slut. Då gör vi så här. Rehouse the colony. Okej. Okay. Rehouse colony. Ah. Jag får bygga en ny koloni. Final experiment. After that we can dispose of the specimens and close the project. You should begin transplanting our raptors into the modular formicarium and be careful with the queen. Yes, yes, I know how to use a trowel. Huh. Massa jelly här också, vad trevligt. Boop. Close the project. Bah. Did you hear that? Ska han släppa ut mig i det vilda här? I'm in charge of the colony and I will decide when we've finished testing. There. All set in your new home. Grow quickly, my little ants. We have lots of work to do. Okej. Vart är konsolen? Där kom den. Okej, då ska vi se. Då ska vi bygga en ny koloni här då. Och sen är det bara att slå sönder den här, I guess. Och se vad som händer här ute. Ja, vi hade massa jelly ju. Ooh, Leafcutter Major. En tank. Okej. Okay. Vi kan börja med Wooden Mortar och levela upp det kanske. Det gör vi. Yes. Och yes. Sen då, High Pressure. Mer damage. Venom damage. Vi tar den. Den. Okej. Så då. Yes. Vad kostar du då? Det är fan. Men vi har råd med det i alla fall. Det är alltid något. Vad är ute? Oh, vad fint. Lite pyramid, lite blommor och så. Ah, ja. Nog bra, till slut. Då ska vi se. Challenge nummer 3. Har vi snart. Och det kör vi nästa gång. Kära tittare, jag hoppas att du tycker om det här spelet. Och gör du det så lämna gärna en kommentar. Och vilka är dina favoritmyror? Du gillar myror alltså, I don't know. Eller favoritinsekt. Vi återkommer och så ses vi i nästa avsnitt. Ha det gott nu. Hej då.